magisk insats senast. Här är Marcus Eriksson. Norrby, och där är mål! Södertälje gör mål i powerplay. Den andra chansen tar man tillvara på. Ett bra powerplay-spel. Men ska man få in pucken också? Där är Semjonovs! Och där har vi svaret. Det är 1-1. Nybro har kvitterat. Kis som är närmast jagande då i... Pengled dyker mål! Dyker mål! Direkt efter tekning. Sebastian Dyk. Även om drygt 2 minuter är mycket i den här idrotten. Här är Ljungman. Ljungman i mål! Vilken prestation! Och då är det lika läge. Och chansen att avgöra igen. Daniel Sylvander. Och han sätter den! Med sin rutin Daniel Sylvander. Och Nybro tar hand om bonuspoängen. Och det...